Ja, det är bättre om du ringer. Ja, hej Kinsa, det är Kristoffer där från Det vet du. Hej. Jo, du sa att vi ska göra en låt nu som heter Kär i en kändis. Och vi undrar ifall du skulle vilja vara med och spela kändisen liksom. Okej. Tack så mycket. Fan. Hej. Pin. Du får ta en kompis. Jag minns den dagen du accepterar mig på Facebook. Nu skriver jag hej, men får inget svar. Och du är online. Du vet. Jag ser dig varje dag på nätet och på TV. Men hur ska jag nå en personlig nivå? Så har det haft mig fången. Mitt här står jag utanför balkongen. Och det är sjuka saker som händer i kalsongen. Men något skiljer oss åt. Vi sitter inte i samma båt. För du är A och jag är B. Men snart är det min baby, vänta och se. För jag ska kidnappa dig nu. Gör det som krävs för att du ska bli min fru. DVD, jag lovar du ska se. Att du och jag som par kan bara bli succé. För jag är vad jag är. Gäller det inte det så kommer jag tvinga dig, jag svär. För vi, det är skapet för varann. För vi, vi vill vara som i hand. Yeah!